3, 2, 1. Okej, nu har vi uppdaterat oss lite här från förra videon. Vi har en ny bil idag. Med sån här fantastisk automatisk baklucka. Till och med en bur här. Där man kan sätta fångar. Marvin, hoppa in. Okej. Finns det bälten? Ja, det är bara att stänga dörren så ligger du säkert där. Okej, vi kör då. Ja, hoppa in då. In med det. Här tar de här, va? Jag ska ta med Marvin till 100-skården idag, tänkte jag. Ja, här har vi kryckorna också. Japp, då ses vi när vi är framme. Ja, ha det så bra. Det här ska vara säkert. Hundar kan ju åka den där, då kan du också det. Ja då. Kör inte så snabbt, va? Jag ska försöka. Ha det så bra. Nu är frågan om vi ska släppa ut Marvin. Jag tror vi gör det. Tänk om ni inte hade fått upp det. Tänk om det hade blivit fast där inne. Fan, vad ser vad står det här? Er. Greta Garbo, är det du? Ja, det är jag. Välkommen. Det är mitt mellannamn. Var det skönt att åka baklucka eller? Ja, jag fick lite klaustrofobi bara, men annars är det bra. Ska vi göra 24 timmar challenge? Skriv i kommentarerna där nere. Marvin 24 timmar challenge i buren. Ja, visst. Ja. Kommentera där nere. Ja, då är vi framme i betongparken. Här har vi parken. Mycket folk idag. Så det ska bli riktigt kul att köra. Det är skönt väder. Vi har med oss Marvin. Tjena. Vi har en skateboard på ryggen. Får se hur det här går. Det är ju perfekt att lära sig att skata när det är så här mycket folk. Så kan man träna på att svänga. Det är ju superbra. Men vi börjar med lite tricks på kickbiken. Och sen så ska jag köra skateboard. För första gången någonsin på YouTube. Hur tror du det kommer gå? Jag tror det kommer gå så där. Det kommer ramla en del, tror jag. Ja, vilken coachning man har här alltså. Men vi håller tummarna. Nu droppar den här. Den är inte riktigt i bästa form, men det får duga. Okej, nu är ni med här på kanalen. Okej, har ni några förslag på något trick jag kan göra här till videon? Backflip. Backflip? Okej, vad vill du se då? De där på raka sakerna. Vilka? Det där gapet där borta. Ska jag hoppa över det? Ja. Ja, okej. Okay. Ja, du ska hoppa över det och sen göra en bakåt över. Över gapet där borta? Jag började på nej, det kan jag nog inte. Ja, nice. Men jag kan göra en... Då gör jag en bakåtvolt och sen gör jag något trick över gapet där borta. Blir det bra? Ja. Ja, då kör vi. Wow. Nu ska jag försöka göra en backflip upp här för vattenfallet. Riktigt länge sedan. Vi ser hur det går. Vi håller tummarna. Vi har lite publik här också, så de kommer stötta mig om jag är klara. Ja, jag tror du klarar det. Jag får ett testhopp till, sen måste jag testa då. Okej. Okay. Hoppa en gång. Okej, okay, vi kör nu. Ja! Ja! Vi kör, ja! Wow! Yeah! Ja, det är skitbra ju. Du får också en high five. Yeah. Okej, nu har jag fått påtryckningar. De vill att jag ska droppa ner från den ringen, det här stora hålet. Jag har gjort det för typ 5 år sedan, men ja, det är väl dags att göra det igen. Vi testar. Tänk så går det åt helgstoppa. 3, 2, 1. Wow. Okej, nu har det blivit dags att köra skateboard. Det här trodde ni aldrig skulle hända på min YouTube-kanal, men det är så många som har tjatat, så nu är det egentligen dags. Så jag tänker idag kommer jag bara göra några grundtricks, för jag kan inget annat. Och sen får vi se i framtiden, kanske blir en till skatevideo där jag försöker göra lite tricks eller något. Idag kommer jag att fokusera på att bara försöka åka och droppa in och lite sånt. Men jag tänker jag ska börja med det enda tricket jag kan på skateboard, och det är fingerflip flat. Så vi kör där först, sen ska jag försöka ta mig runt i skateparken. Så vi kör igång. Vi börjar med
och stretcha lite, för skateboard är livsfarligt. Nu står han och stretchar där borta, lite stel. Tror du jag klarar det här första försöket? Jag tror du sett ett andra faktiskt. Andra? Ja. Okej, då testar vi då. Du kanske hade rätt. Okej, nu då, andra försöket. Man behöver alltid lite uppvärmning. Alltså ni ser, jag kommer dö på det här, jag lovar. Han kommer slå ihjäl sig. Oh, vilket pro. En ollie direkt. X-Games nästa. Okej, drar vi första tricket på skateboard. Nu går vi vidare och försöker ta oss ner i ramperna. Jag tänker att jag ska börja med att åka ner från den där banken här borta, den stora. Och sen så ska jag försöka droppa ner för en riktigt liten quarterpipe. Jag tror du ramlar. Aldrig. Ja då, kör. Här kommer han, Norrköpings Tony Hawk. Tony Hawk. Jag ska försöka åka upp för vattenfallet. Ja, gör det. Det tror jag är en bra utmaning. Det tror jag. Liksom en kickbike blir backflip upp, men med skateboard tror jag räcker med att försöka ta sig upp för den. Vi testar. Snyggt! Okej, alla verkar tycka det är jätteintressant här när jag kör skate. Det här är den högsta rampen någonsin. Jag har droppat på en skateboard. Så vi kör. Är ni redo, killar? Ja! Okej, kör vi nedräkning på den här också. 3, 2, 1! Han är inte så duktig. Där har vi det. 100 000 prenumeranter nu. Nu kör vi. Kom igen nu. Då var vi hemma igen efter en riktigt, riktigt grym dag här i Norrköping Skatepark. Jag lyckades faktiskt göra några tricks på skateboard idag, något jag aldrig trodde jag skulle göra typ. Och inga vurper direkt. Jag höll på att ramla en gång, men som tur var lyckades jag rädda det. Men jag lyckades åka ner för en ganska hög ramp, vilket jag är ganska nöjd med. Så ni får kommentera nu vad ni tyckte om mina skateboard-skills nere i kommentarerna, om ni vill se fler skateboard-videos här, eller om jag ska hålla mig till kickbike. Så ni får skriva vad ni tycker. Men nu har det blivit dags att öppna ett paket som jag har fått av någon av er där ute. Så ja, jag tänker vi kör igång med det. Ska vi se vad det kan vara för något. Så vi öppnar här. Jag tror att det är fanart typ. Och om ni vill skicka fanart till mig så hittar ni lite längre ner i beskrivningen, adress och sånt där. Så det är bara att skicka så öppnar jag det i en video. Och ni kan skicka precis vad ni vill. Okej, nu ska vi dra ut här och se vad det är för något. Ni får se först. Okej. Vad kan det vara? Ja, det var allt som låg i kuvertet i alla fall. Nu ska vi kolla här. Ej. Här är någon som har ritat, jag tror det är jag här i min KBB hoodie. Och sen här står det kickbike, här är en foam pit, en rail. Och här är en box tror jag som det står skoter på. Så riktigt, riktigt nice teckning. Sen tror jag min gamla sparkcykel här var med blåa brädan. Ja, jag vet inte riktigt, men riktigt cool i alla fall. Vi ska kolla här vad vi mer har fått. Så det här är typ som flera teckningar som sitter ihop. Se. Han har ritat massa skateparker här, massor av ramper. Det här ser nästan ut som min skatepark med typ en spine, sen pyramiden här, en quarter här borta och en stor quarterpipe där. Riktigt, riktigt snyggt. Tack så jättemycket. Vi har fått ett brev här och en bild. Vi ska börja med att läsa brevet tänker jag. Så i brevet står det så här. Hej Isak, jag tittar på dig på YouTube och jag älskar dina videos.
och du inspirerar mig till att försöka göra nya trick. Hälsningar Arvid Lind. Ja, jättekul att höra Arvid. Det betyder jättemycket. Jättekul att jag kan vara en inspiration för dig. För jag gör bara det jag tycker är kul och jag vill såklart inspirera er till att göra det ni tycker är kul. Om ni gillar det jag gör och jag kommer vara en inspirationskälla för er så betyder det hur mycket som helst. Så tack så jättemycket Arvid. Här har vi en bild på honom. Det betyder jättemycket. Men det var allt för den här videon så nu får ni prenumerera på kanalen och tumma upp videon och hjälpa mig mot 20 000 prenumeranter. Se till alla era kompisar och prenumerera nu. Så hörs vi nästa video. Ha det så jättebra. Hej då.